Idag så är det 100 år sedan Anna-Lisa Öst, eller Lapp-Lisa, föddes. En levnadsglad nybyggarflicka från Lappland som blev en av vårt lands mest folkkära artister. I filmen Barnatro som vi ska se nu varvas dramatiserade avsnitt med dokumentära filmgimpnar där Lapp-Lisa själv sjunger och spelar. Förlåt, vad vet du om Lapp-Lisa? Vad är det här? Är ni från Rapport eller? Vadå Lapp-Lisa? Men får se. Visst var det hon som sjöng Barnatro? Har du kvar din barnatro ifrån hemmets lugna bo? Kan du vilja en som förr du alltid var? Som... Ni vet att det är bara en vecka kvar till konfirmation. Ja, fröken. Vi ska läsa Guds ord. Och så ska vi lägga oss tidigt ikväll. Du är inte klok, Reynold. Om man hade sett har vi fått ett hårt straff. Lugn, jag är ju din bror. Är du klar snart så vi kan åka iväg? Anna-Lisa, du måste skynda oss. Det verkar bli blåsigt i natt. Då kan jag vara stigen. Kommer jag levande och där ska jag känna dig resten av mitt liv. Jag lovar dig, Gud! Den kan få gälla vem? Den rike mannen måste gå från guld och vinningshem. Men Lazarus, han fick gå hem. Ty jag är vän, jag är i fred. Och jorden skatter går hem. Lapp-Lisa höll sannoliken det hon lovade. Hon sjöng och berättade om sin tro i nästan 60 år och drog fulla hus vart än hon kom. I Sverige, Norge, Finland eller USA. Att vinna ära hem, det fattar jag ej stor. Mitt namn i himlen skriver... Vad var det egentligen som gjorde att hon blev så populär? Jo, hon hade det där som man inte kan förklara. Hon hade det. Det var att det var äkta. Hon var, jag måste säga det, att jag beundrar henne, hennes varma böner där hon bad till himmelens Gud. Hon bevarade sin egen art. Lapp-Lisa var ju ett naturbarn. Och framgången berörde henne inte mer än att det gjorde henne väldigt glad att vara omtyckt, glad att ha goda relationer till människor. Hon hade nog själv en barnatro som slog igenom, som var som folk kände och tyckte om. Hon fick folk att glömma en grå vardag och fick folk att acceptera saker och ting som de var. Ja, det var den folkliga framtoningen, de mycket enkla visorna, ofta mycket känslosamma. Och så hade hon ju en musikalitet som var obestridbar. Och så hennes varma, mjuka tro. Ja, hon var ju en person. Och den personen kan ha många olika ansikten. Han kan vara vacker eller ful och ha olika meningar i alla riktningar. Men det måste vara något, och hon var något. Anna-Lisa Wikström föddes långt uppe i södra Lapplanden 8 oktober 1889. Byn heter Mark
och ligger 3,5 mil väster om Vilhelmina. Hon var den yngsta av 6 barn i en fattig nybyggarfamilj. Det var fattigt i Lappland. Det var nödår, missväxtår. Vi behövde inte direkt svälta, men det var i alla fall smått om. Mamman kallades Speltekla eftersom hon var duktig på fiol. Bland annat spelade hon själv brudmarschen när hon tågade in i kyrkan till sitt eget bröllop. Och det var till hennes musik det dansades vid festligheterna i de små fjällbyarna. Pappan, Olof, var en kargare person. Han var arbetsam och sträng. Och äldstebrodern Reinhold hade, som vi redan sett, ett gott öga till lilla syster Anna-Lisa. Det var han som ryckte in och hjälpte lilla syster om hon blev efter i arbetet. Och han tyckte också att det var viktigt att lära henne klara sällskapslivet. Umgänget med systrarna gick sämre. När till exempel Anna-Lisa fått sin första mens, som hon inte visste vad det var, anförtrodde hon en av systrarna vad som hänt. Systern förklarade genast att det var ett Guds straff. Och skulle inte Anna-Lisa lyda systern bättre i framtiden så skulle nog Gud fortsätta med straffet. Men det var nog inte så grymt menat som det lät. Livet var mest fyllt av hårt arbete och därför blev nöjena viktiga. Det vanligaste nöjet var att träffas och dansa då och då. Något som den spralliga och gladlynta Anna-Lisa var mycket förtjust i. Det kom att gå 4 år från det hon gav löftet till Gud ute på Malgomajsjön till dess det infriades. Frälsningsarmén hade redan på den här tiden börjat ha möten här uppe och Anna-Lisa tyckte om deras spontana och glada sätt att presentera det kristna glädjebudskapet. Vid ett av deras möten i Vilhelmina blev hon frälst. Ett par år senare gav hon sig iväg på sitt livs resa. Hon skulle gå Frälsningsarméns officersskola i Stockholm. Efter 3,5 mil ensam fick hon sällskap av ytterligare 3 ungdomar med samma mål. Men efter ytterligare 7 mils skidåkning, när de kommit till Åsele och medverkat vid ett möte där, tvingades de ta hästskjuts de sista 11 milen ner till Anundsjö, varifrån tågen gick. Anna-Lisa var totalt utmattad. På skolan kände sig Anna-Lisa som den mest bortkomna av alla sina 125 kamrater. Och första gången hon skulle prova predika var hon så fruktansvärt nervös att hon kom av sig ordentligt. Men som vi vet gick det bättre så småningom. Skulle vidan lappnas fjäll och snö och isar en gång dö. Hon fick börja som provlöjtnant i Tierp och visade sin publik starkt med sina gamla sånger och berättelser från Lappland. Något som inte minst hennes chef upptäckte. Anna-Lisa, jag tycker du ska ta och skriva hem och be dem skicka dig en riktig lappdräkt. Det tror jag folk skulle tycka om. Ja, jag har nog märkt hur de tycker om att höra dig berätta om lappar och nybyggare. Nu tycker jag att det är så varmt här så jag tror att vi behöver ha en Norrlandssång. Det kanske svalkar lite grann då. Härliga stora Norrland, så rik på skogar, fjäll, slumrande miljoner, sjunga i dagsljus kväll. Norrbottens rika malmer, Bolidens röda guld, älvarna sjunga salmer, frisande att mötet i Stockholm på templet en kväll. Och så kom det en man fram, ännu idag kan jag se honom i minnet. Han såg väldigt viktig ut. Såg ut som om han kunde allting i denna världen.
Ni vet, en del människor ser så ut. Och så sa han så här till mig: jag undrar om ni förstod vad ni sjöng i den där Norrlandssången, sa. Ja, sa jag sjunger ingenting annat än det jag begriper själv, sa jag. Jag undrar det, jag, sa han. Sånt försmedlig tonart. Och jag sa: ja, om det är något som min herre inte förstod, tala om för mig vad det var, så kanske jag kan säga det, sa jag. Ja, sa han. Ni sjöng slumrade miljoner sjunga i dagsljus kväll. Vad är det för något? Den myggen, sa jag. Frälsningsofficerare som går på order flyttar ofta. Även Anna-Lisa Wikström, som drog folk och var uppskattad vart hon än kom. Jag kom till Dalarna som frälsningsofficer, var på olika kårer här, och sista kåren jag hade, det var Hedemora. Och därför att jag gifte mig med en Hedemorabo, så blev jag kvar här och har bott här allt sedan dess, sedan 1924. Anna-Lisa, som då var en bit över 30, blev kär i Johan Öst, eller Jonte som han alltid kallades. Han var en lugn och trygg lantbrevbärare i Hedemora. Men eftersom Frälsningsarméns regler säger att en frälsningsofficer bara får vara gift med en annan frälsningsofficer, tvangs Anna-Lisa begära avsked från sin tjänst och degraderades till frälsningssoldat. Det vill säga, bli vanlig medlem. Och det var nog bäst för alla. Nu kunde Anna-Lisa åka runt och sjunga vart hon än ville. Hennes karriär hade startat på allvar. Namnet Lapp-Lisa, det fick jag därför att jag var från Lappland, och då de frågade mig och jag sa det, så sa de: då är ni lapp. Nej, sa jag, jag är inte lapp, jag är nybyggarbarn. Men de kallar mig för Lappskan i alla fall. Inspelningschefen Georg Enders vid skivbolaget Sonata lär ha varit ansvarig för den officiella lanseringen av artistnamnet Lapp-Lisa. Hon älskade att sjunga gamla berättande visor. Och jag har en sång här som heter I ensliga stugan en kul en kväll. Jag var en liten flicka då jag satt hemma i mitt hem och hörde min syster Albertina. Hon sjöng den här biten och jag grät, ty jag tyckte så synd om barnen som det var talas om. I ensliga stugan en kul en kväll steg Gunnar med Bargi från skogen. Till bröd skall den bakas på ugnens häll, men icke ett mjöldopp fanns ut i hans käll, och icke ett ax upp på logen. Då komma emot honom barnen två med bleknande kinder de arma. Giv bröd åt oss fader, vi hungra så, att låt oss allenast en smula få. Jag har inte ett Gud sig förvarma. När moder bars bort på den svarta vår och ner under mullen dess kist. Ja, jag var nog 6 år. Jag tror inte jag hade börjat skolan. Jag fick följa med min mamma ner till baptistkapellet i Torsåker. Och där såg jag då från min barnsliga horisont en gitarrspelande dam. Hon var ju ung då förresten. Och hon sjöng den ena sången efter den andra, och jag tyckte nog det var fint. Och så såg jag plötsligt upp på min mamma, och då såg jag att hon satt och grät. Och då tänkte jag, men vad är det för konstigt att hon sitter här och gråter? Men det är klart att då rörde redan Lapp-Lisa vid människornas hjärtan på ett speciellt sätt. Även om hon inte rörde vid den 6-årige pojkens hjärta direkt, men min mamma. Vid bädden av strå där det slumrade in, då bad han: o Gud, ifrån nöden befria du den, alla lidandets vän. Det skedde, det vaknade aldrig igen.
Befriaren kom, det var döden. Efter 3 års äktenskap tog sig Lapplisa och Jonte ett fosterbarn, Gunn. Och efter ytterligare ett antal år hände det de inte längre vågat hoppas på. Jag hade henne på besök i Köping en gång. Och när vi sitter i officersbostaden så säger de plötsligt: Helge, hur tror du att det ska gå för mig? Jag väntar ju barn. Och jag är 48 år. Jag börjar bli gammal. Men det gick ju bra. Hon födde Siv som blev en strålande människa vid hennes sida. 3 somrar i rad på 40-talet tog familjen dessutom emot ett sommarbarn. Lars-Åke Lundberg var då 9 år. Här fanns en portal med en inskrift ovanpå som hette: Vi bo icke här, vi blott här nere gästa. Och den där var jag stavade på ganska ofta. Och jag minns att jag frågade Lapplisa en gång vad det där betydde, för jag tyckte inte det stämde. För hon bodde ju faktiskt här. Hon förklarade att hon hade sitt hem i himlen. Jag fattade inte riktigt och fick inte det där att gå ihop då i alla fall. Huset på Målargatan i Hedemora, som var Lapplisas fasta punkt i mer än 50 år, står för tillfället helt tomt. Ja, Lapplisa åkte runt och turnerade här i närheten då på somrarna i en liten Ford. Det var Jonte och jag, Siv, Lapplisa, Seger Hjelm var med, vill jag minnas något tag. I alla fall var det väldigt trångt i den där bilen. Och min uppgift var att bära den här boken på mötena och att sjunga någon sång då och då. Sjöng Lapplisa mycket hemma till vardags? Det kan jag inte minnas. Däremot minns jag ju hur hon ofta bad. Antingen tillsammans med oss eller också ensam högt. Och det där, jag minns en gång att jag tittade in när jag hörde att hon satt och pratade för sig själv och undrade vem hon pratade med. Och då var hon ensam, men det var, hon pratade med Gud. Men det lät som ett vardagligt samtal. Och det där gjorde ett väldigt starkt intryck. Jag skulle hämta mjölken varje morgon vid mejeriet. Och jag för mig att det var ganska många liter, 4-5 liter. Och det där cyklade jag ner och hämtade och hade mjölken på styrstången. Och då hade jag börjat intressera mig för speedway, så när man åkte och skulle göra likadant. Och här på gårdsplanen just så lyckades jag inte med en sväng, utan jag halkade i gruset och all den mjölken ramlade ut. Och då var jag fruktansvärt rädd. Jag tänkte nog att jag sticker hem på en gång. Men hon kom ut och hon blev förskräckt, men hon förlät mig. Och det där var mycket förvånansvärt, för att vi hade ju inte heller så bra ställt, så att spilla ut 5 liter mjölk, det skulle vara en katastrof. Så att det där har ju också blivit ett exempel på mig, att man kan misslyckas och ändå få vara kvar. Och när jag tänker på de här sångerna som hon sjöng, så de jag minns bäst eller som gjorde mest intryck, det var nog de här berättande sångerna. Drinkarflickans död, Lilla svarta Sara och så en som handlade om Sven. Käre Jesus, jag vill bara skriva detta brev till dig för att säga att du måste vara snäll och hjälpa mig. Som du vet är pappa borta. Jag vet inte var han är. Sista gången han var hemma var det väldigt bråkigt här. Och nu säger grannens Olle, stackars dig som inte vet att din pappa sitter inne. Sitter inne? Vad är det? Mamma har gått ut och städat hos någon tant, jag vet ej vart. Och jag är så rysligt ensam. Tror du mamma kommer snart? Tanten ifrån slummen säger att du hör det om jag bad.
Vill du inte hämta pappa hem igen så blir jag glad. Och var inte ledsen på mig för att jag inte vill gå till söndagsskolan på så länge. Du kan tro jag gärna vill. Men det är så vått och slaskigt och så har jag inga skor. De bar mamma till skomakaren. Vet du var skomakaren bor? Olle leker aldrig med mig, fast han förut var min vän. Och så slutar jag mitt brev med hälsningar ifrån din Sven. Ja, den här sortens sången lyssnar jag mycket på när hon sjöng. Och jag känner nu vad de griper tag i. Andra kanske skulle säga att de är banala, men för mig var de väldigt viktiga. Och när jag sen började läsa teologi i Uppsala, då nästan glömde jag eller förträngde det här. Jag minns till exempel att när Lapplisa kom till Uppsala och sjöng, så gick jag själv till armélokalen. Jag sa inte åt någon att jag gick dit. Det tog ett tag innan jag liksom kom tillbaka till det där och våga erkänna vad hennes sånger och hennes teologi hade betytt. Och det där gjorde att jag stärktes när jag började själv skriva sånger med tre ackord. Att då vågade jag göra det, fast det var mycket kritik. Jag tänkte att Lapplisa kunde sjunga sådana och de betydde något, så vågar jag också göra det. Om sen inte alla gillar det kan jag inte hjälpa. Ibland har det varit poänger som har varit kanske lite lustiga. Jag kom till en stad någonstädes och majoren där berättade för mig att det var en man som hade ringt och frågat om inte Lapplisa skulle komma dit på besök snart. Ja, sa majoren, hon har ju nästan nyss varit, det bara en månad sen. Ja, men be henne att hon kommer hit snart igen. Men varför är ni så angelägen om det? Är det någonting särskilt som gör att ni vill att hon ska komma? Ja, det är det. Det är inte så värst roligt alla gånger. Men sanningen är dock den att varenda gång Lapplisa är i närheten så brukar min hustru gå och höra på henne. Och då är hon snäll i 14 dagar efteråt. Och det är verkligen roligt. I USA har Frälsningsarmén alltid haft en viktig social funktion, inte minst bland immigranter. Svensk-amerikanerna som tidigt fick grammofonskivor med Lapplisa från Sverige blev angelägna att få över henne på en turné i Amerika. En som var med och tog emot henne redan första Amerikaresan 1949 var Olle Lundgren, pensionerad frälsningsarméöverste i New York, idag 83 år gammal. Folk kom i mängd, det är icke att överdriva. De kom upp på plattformen där vid pulpiten för exempel och tog ut sin lilla konsertina. Och började dra några ackord, väljudande ackord förstås. Och så tog hon upp den stora boken som var typisk för Lapplisa. Och jag tror inte hon tittade i boken. Men det var någonting som hjälpte henne att känna sig hemma. Så hon bläddrade i boken och så började hon sjunga då, Barnatro. Och alla de här gamla svenska vackra sångerna. Och vi skulle försöka spela henne ett spratt. Jag sa till en del av flickorna som arbetade där. Glöm hennes väska där inne, för jag skulle ackompanjera henne till Philadelphia, tror jag. Och när vi kom ut till hissen så sa hon, men kära Gud, var är min bok, sa hon. Ja, men Lisa, sa jag, ni använder ju inte boken i alla fall, sa jag. Ni tittar ju aldrig i den. Ni kan ju de där sångerna från... Ja, sa man, jag måste ha boken. Så vi fick gå in efter väskan. Hon hade god inställning till livet och humor hade hon. Och hon var ju en enkel, trevlig människa. Men hon ville ha det sin väg. Man måste göra det som hon sa, annars gick det inte bra. Underbar. Du kunde inte hjälpa att tycka om henne. Åh, till och med.
De packade folk in. Ja, det kom från... De kunde inte få in mera folk. De satt i trapporna och överallt. And boy, I tell you, she just wanted to travel on and sing in the afternoons, the evenings. She even visited other, you know, nursing homes and everything else when she was here. And she had... Blev aldrig trött. She did it like she never got tired. Det var ju så gripande. Hon hade en sån ande med sig. När hon kom upp på plattformen i en kyrka eller på en kår eller någonstans och öppnade den där stora sångboken och började sjunga, så gråt folk. Och folk var ju så... Ja, hon var ju så vänlig också. Och så var hon som en gammal mor som kom. Och på den tiden så var vi immigranter. Vi tänkte alltid på far och mor där hemma i Sverige. Och så kom hon, lullande gumman, och sjöng sina sånger. Och det var så enkelt. Jag tror att hemligheten till det hela var att hon var så enkel. Det var väl knappast ett möte utan att de spontant steg upp och sjöng den kören. Men de ändrade texten, de sjöng så här: om jag hade pengar flög jag med dig. Om jag hade pengar flög jag med dig. Svara fly mot hemmet, hälsa ifrån mig. Luftena svallar till himlen jag far. Från nödens och tårarnas land. Guds löften de hålla att resa och få. När himlar och jord stå i brand. They started by calling me Minnesota's Love Lisa, but then it got to be America's Love Lisa when I sang in different states. And after I met her, I felt very undeserving of that name, and I thought, oh God, help me to live up to that name someday. Rakel, som själv inte kan tala svenska så bra, lärde sig Lapplisas sånger på ett originellt sätt. Yes, my father had many, many Lapplisa records, and he always talked about Lapplisa. She was his favorite singer. And when I remember her first when I was about 10 or 11 years old, when he lived out on the farm when I was a child. My father would play these records, Huivudar, Lapplisa Huivudar Jämt. And I used to sit when I was a child and sing with her on the records. And I became very much interested in her and her life. Den lika så säker till himmelen bär, ej stannar i suckars allé. Lapplisa gjorde 4 långa turnéer i Amerika. På den tiden Atlanten korsades sjövägen. Men hon behöll hela tiden sin popularitet, även hemma i Sverige. När jag hade henne på besök så brukade jag ibland försöka att få veta vilka sånger hon skulle sjunga i förväg för att kunna något så när få mötet, liksom att få samma tråd. Och ibland kunde det ju gå, men för det mesta gick det ju bara en eller två sånger. När jag då såg Lapplisa, medan hon pratade med publiken för fullt, börja bläddra intensivt i den där stora tjocka sångboken, då visste jag att hon var inne på ett annat spår. Då letade hon andra sånger helt enkelt. Och så gick det inte så som jag hade tänkt. Jag är fullt medveten om att en del musikledare och musikmästare var nog också kritiska när de skulle spela vid hennes möten och sånggudstjänster. Och jag, på ett sätt kan jag ju förstå dem.
Det är ganska betecknande att jag ackompanjerade Lapp-Lisa ganska ofta när alltså vi möttes. Och jag tror att det berodde helt enkelt på att jag inte alls är musikalisk, något att tala om. Utan, och jag tror inte att den som kunde spela riktigt, att den hade så lätt att följa med henne. För hon kunde ju stanna mitt i en sångvers och helt enkelt sluta där. För att ta vid om några sekunder och ta exakt samma ton som hon slutade i. Och då gällde det ju att hänga med och slänga in ett ackord här och där, och det passar ju en sån som mig då. Det fanns en sångare och låtskrivare på 40-50-talet som hette Johnny Bode. Han råkade illa ut. Han blev straffad för tjuvnadsbrott. Och under kriget så utmärkte han sig ytterligare. Då var han över i Norge under tysk ockupationen och sjöng nidvisor mot Sverige i den norska radion, som då var alltså tysk kontrollerad. Så han var inte särskilt populär, kan man säga. Han och sen läste jag något meddelande om att Lapp-Lisa av alla människor skulle göra en film tillsammans med honom, och han hade skrivit två låtar som hon skulle sjunga då. Den ena hette Änglavakt och den andra hette En gyllene bro, kan man tänka sig. I samma veva som han hade skrivit den där Gyllene bro och Änglavakt, så gav han ut väldigt läskiga pornografiska romaner. Det var egentligen det som stötte mig mest. Då skrev jag ett öppet brev till Lapp-Lisa och berättade vad Johnny Bode var för en figur, vilket hon tydligen inte visste. Jag fick ett brev ifrån henne, det är den enda kontakten efter detta, för det väckte stort uppseende, den här artikeln. Och jag fick ett brev från henne där hon tydligt var mycket ledsen och sa var precis vad jag hade misstänkt, att hon visste inte så mycket om Johnny Bode. Hon visste inte hans bravader. Och det slutade med, vad ska jag ta mig till? Men det var ju mer en retorisk fråga. Att jag kom ihåg när vi var i studion, där satt jag alla de här grabbarna, Jack Cornelli och Ricky Löv, hela gänget, ganska tuffa sådär man spelar och så. Men sen när Lapp-Lisa var med, det var lite ödmjukhet i det här gänget, och det är inte ofta det har blivit det, utan då det kändes, det gick lite sån där, ja nu måste vi sköta oss här på något sätt. För hon hade något sånt där då som gjorde att de var lite högaktningsfulla. Om det nu kanske var enda gången i deras liv, men ändå, de vart det just den gången, det vet jag. Och alla ställde upp då för denna vänliga lilla tant som kom, och allting skulle bli så bra. Jag tycker jag är för gammal att bli applåderad, det är bättre att de applåderar ungdomar. Och du är ju ung, du. Det är solsken där borta på kullens topp. Det var en sån här lyckträff som man då och då få vara med om. Och den här var ju så viktig och så angelägen, tyckte jag. Och det visade sig ju att den hade en bas att stå på något sätt. Det var viktigt, det var roligt på en gång. Underligt nog, det trodde ingen innan. Är det roligt att vara här? Ja, mycket. Är den här lokalen allt för profan? Nej, men jag tycker den är liten. Jo, vi... Ja, det tycker jag. Lapp-Lisa är van vid större publik förstås. Och... Ja, men jag tycker det här som är så trevligt, skulle få mycket folk att vara med på. Jo. Har Lapp-Lisa sett på oss? Jaha, många gånger.
Fast då det blir väldigt sent, då måste jag gå längre för jag är gammal. Då sminkösen kom fram och sa att nu ska vi ta och ge lite färg till Lapplisas ansikte, så blev hon helt förskräckt. Och jag har aldrig sminkat mig i hela mitt liv, som kommer aldrig att göra det heller. Ja, men det här är inte smink på det sättet att vi ska göra dig på något sätt extra tjusig, utan det måste vi ha, annars så kommer det se ut som ett lik i bild. Nej då, hon lät sig inte övertygas. Så jag tror till och med att Arthur Eriksson och John Hedlund och till och med jag var inne där och försökte prata med henne, och till slut så fick vi henne att förstå. Lennart Hyland själv också givetvis var väl där och pratade. Och sen gick, sminkade hon och gick in och gjorde dundersuccé. Bakom låg någon sorts vänskap på distans. Men nu blev det en vänskap med närhet. Och sen fick jag stor glädje och hon hjälpte mig väldigt mycket. När jag slutade röka till exempel en gång, så skrev hon till mig och sände mig en broderad sak. Ja du, jag var lycklig i mina dagar. Mycket lycklig. Därför att Gud har varit god emot mig. Hjälpt mig genom allting. Ljus och mörker, ont rykte och gott rykte. Gud har varit trofast. Lapplisa har varit populär också. Ja, både det och detta. Jag har fått så mycket ris och så mycket ros. Men det har varit nyttigt bägge delarna. Vad var det för ris? De har skrivit så bedrövligt om mig i tidningarna och ljuger på mig så det anar du inte. Intriger och avundsjuka orsakade 1963 en splittring inom frälsningsarmékåren i Hedemora. Lapplisa, som i 12 års tid tagit hand om en förståndshandikappad flicka som ett barn i sitt hem, anklagades plötsligt för att ha utnyttjat henne i hushållsarbetet. Och det ledde till en strid då, som slutade med vad man kallar ett försoningsmöte på Frälsningsarmén. Och från den stunden, eller från det mötet, så tog alltså min hustru avstånd helt och hållet från Frälsningsarmén. Själv ville hon ju inte gå ur Frälsningsarmén, även om hon blev avstängd då under ett antal månader under utredningens gång, för att hon blev alltså beskylld för att ha utnyttjat den flickan, alltså som en slav kan vi säga i hemmet. Men det utmynnade ju så småningom med att hon blev frikänd helt och hållet från det här. Men det var alltså en jobbig tid för Anna-Lisa. Men hon var ju väldigt vänlig mot alla människor. Och det måste jag säga, att hon aldrig lät någon gå ur sitt hem med mindre att de blev förplägade på något sätt. Mat eller kaffe, det var som en restaurang praktiskt taget där i hennes hem. Hon hade alltid, eller nästan alltid, matgäster när hon var hemma, vill säga. Jag tycker om att laga mat och grädda våfflor och bjuden på. Våfflor, det är min specialrätt. Och hon hade en devis ovanför sitt matbord. När jag skyfflade ut, så skyfflade Gud in, och hans skyffel är större än min. Och det var någonting som hon alltså alltid tog fasta på. På senare tid när hon blev mer sittande, då sydde hon bland annat de här tavlorna. Och de här tavlorna finns spridda över hela vårt avlånga land. Alltså, i många hem finns de här tavlorna. Hon lämnade bort tavlor som gåvor och presenter till många, många människor. Betyder mindre här om kassan ej är full, att vara himlens miljonär är mera värd än guld, till banken där går ej omkull. Ty jag är fred, jag är i fred, och jordens skatter går vem som helst. Jag byter. Oh.
En av dem som träffade Lapplisa sista tiden hon levde var Jokkmokks Jocke. Och då sjöng vi barnatro tillsammans. Då var det, systrarna var sjuksköterskorna och skaffade sig en gitarr. Och jag satt i sängen bredvid männa. Och då sjöng hon. Och då vi sjöng, då sparade jag, för jag var rädd jag skulle överallt stränga henne. Så jag sparade sista versen, ta sista versen och så, och vi tog den då. 27 april 1974 var Lapplisas jordeliv slut. Då vi har nått målet och färden är över, för evigt i fröjdas där hemma hos Gud. Och jag var en av dem som bar henne till sista vilorummet. Och samma vecka var jag ute med Svenska Journalens läkarmission i Vilhelmina. Och då gick jag in i den lilla röda stuga som i gamla tider var arméns lokal. Och där blev Lapplisa frälst. På kvällen så hade vi gudstjänsten i Vilhelmina kyrka. Och jag relaterade från Hedemora och begravningen och föreslog att vi som en parentation skulle sjunga kören Barnatro. Församlingen stod upp spontant och var förvissad om att det var sång i Vilhelmina kyrka den kvällen. Ja, när jag växte upp, då hade mormor slutat sjunga. Så då var hon mestadels hemma och satt i sin lilla stuga och sydde och sjöng tillsammans med mig då. Så jag är väl uppvuxen med de här sångerna, kan man väl säga. En annan sak som är väldigt rolig med mormor, det är att hon hade en oerhörd humor. Väldigt spirituell ända till, kan man säga, tills hon dog. Och hon var mycket road av att spela spel, och framförallt Fia och Domino. Och när jag kom hem från skolan då, så var man ofta inne hos henne och till exempel spelade Fia eller satt och småpratade. Hon skulle alltid ha rött. Och förlorade hon, då var det bäst att akta sig. Att den helt oskolade Anna-Lisa Öst verkligen var en publikmagnet märks på den här bilden från Göteborg, när hon efter en Amerikaresa höll en utomhuskonsert. Kom det 30 000. Så frågade han henne då, vad vill du ha för detta? 25 öre, sa hon. Hon var så tacksam för folk, som brydde sig aldrig om pengar. Hon kunde ha varit väldigt förmögen, men hon brydde sig aldrig om pengar. Utan det var betalt för henne att människorna kom inom hörhåll. Midsommarhelgen 1989 firades Lapplisas minne lite extra vid samernas kyrkplats Fatmomak. Vi sameföreningen, vi har inte så stor plattform, men vi vill ändå visa upp oss. Bönekåtan som står där, det är ju ett verk av Anna-Lisa Östs sångarglädje. Och det är vi samer också mycket glada över. Det står bevars i hennes bok att hon inte skulle vara av samesläkt. Men jag tror att gör man en djupdykning i hennes släkthistoria, så kan hon nog vara det. Hur som helst, om Lapplisa var same eller inte. Efter över 300 grammofoninspelningar och ett 30-tal samedräkter var hennes liv genomsyrat av det hon tyckte var viktigast. Och så ropade han, mamma, mamma, titta, där går tant Barnatro. Det är det vackraste namn jag har fått.